Ja, det satt där. Det satt. Fantastiskt är det. Ja. Vad man säger. Ja. Mm. Mm. Vilken dag är det? Det är skillnad från alla andra dagar. Så... Ja, lite skillnad är det alltid då. Ja, visst. Kan man inte ge sig avtal, mer eller mindre. Mm. Jag kan säga att det var i alla fall en del saker ställda utom alla rimliga tvivel. Ja, det får man nog faktiskt tillstå. Ja. Nu är det bara frågan. Är det planerat eller inte? Det är ju alltid det, ja. Det är ju det. Ja, jävla klurig fråga det där. Ja. Mm. Man kan inte vara säker på det. Nej, kan man inte. Om man inte är direkt delaktig i planeringen för här. Nej. Annars är det svårt. Ja. Ja, ja. Det är som det är. Och vi skriver den 19 juni 2024. Det är piglördag. Det är dags för ett onsdags. Ja. Då kommer Archer. FH-77 in i bilden. Det gör det. Self-propelled howitzer. En kanon på hjul alltså, en high-tech. Mm. En svensk så. Ja. Frågan är om den är riktigt så där bra som de skriver. Men det spelar ingen roll, för den har alltid funnits med i skönlitteraturen på något vis. Den har ju varit med länge, jag har förstått. Mm. Den har alltid varit med, den var liksom, inte, i och för sig inte på garbodagarna på den tiden. Okay. Nej, men Cornucopia i alla fall har, då var det mycket. Då var det mycket Archer. Ja, då var det mycket Archer, ja. Mm. Och vi stod ju liksom, igår stod vi lite inför ett, ja, det kom ju inte det där beslutet, det tog ju sån tid. Ja, det var en jävla tid tyckte jag faktiskt. Med tanke på att de var så jävla överens. Ja, det. Jag tänkte ju då slog det mitt stilla sig med ett annat case i det här. För det var ju en sån här lurig och dum EU, eller ÖB där. Mm. I de här romanerna. Han gjorde liksom statskupp på något vis. Alltså. Det är inte fult gjort. Sådär alltså. Men jag såg inte riktigt framför mig Micke Bydén liksom. Nej. Men i och för sig uppbackade av Mikael Claesson då, som skulle hjälpa honom ända in i kaklet. Hela vägen in i kaklet skulle han ju backa Bydén, ja. Ja. Skulle han ju så. Ett jävla märkligt uttalande. Ja. Tycker jag. Faktiskt. Inte minst då med tanke på att det kommer från militär. Mm. Men nu kan man väl säga att det är rätt så mycket som är rätt såklart. Ur rätt så många perspektiv. Det beror allt på hur mycket man förstår av helheten. Men visst, absolut. Håller vi på med det här så det blir inte mindre klart för någon som håller på med detta. Lägg lite tid på det här. Det kommer ju märkas på massa olika håll nu faktiskt. Och frågan är alltså då, var befinner vi oss någonstans? Vi har en dag kvar till midsommar. Och midsommar är ju en legendarisk tidpunkt. I de här sammanhangen alltså. Jag har förstått det. Det. Alla vet liksom att... Jo men alla svenskar vet ju att vad händer i det här landet midsommar? Är det på tå eller? Inte drott, nej. Och dagen efter då är inte kampviljan så stor. Nej det är den faktiskt inte. Den är lägre än någonsin. Den är stor i vanliga fall men då... Nej men det är ju nästan så att det är liksom lite halvlöjligt. Det enda är men just det att det är så jävla uppenbart och just som säger halvlöjligt där för inte det är andra som talar emot att de skulle döna på något med sig vad det är förväntat jag vet, vi får se. Ja men du vet du inte med för avancerade skämt där. Det har ju aldrig gått så eller så typ så. Nej. Samtidigt så är jag med om nu de faktiska omständigheterna är helt nej sådana att det är liksom lugnt i det här landet och lite avslappnat sådär. Ja men det går inte att förneka, det är ett jävla bra läge att göra något då. Ja. Det tror jag också. Hur förväntat den är.
Ja, men lite så va. Mm. Vi får se. Ja. Och först och sist så ska vi säga tack för allt ni är i det här, den förändring vi vill se i vår omvärld. Tack för gåvor på Swish och Patreon och tack för att ni fördjupar er på karlroberg.se och tack för att ni hakar på Telegram-tjänsten. Det här är ju så att säga kanske det mest spännande datumet hittills under myskarriären. Ja, kanske det. Det är dagen efter vi kommer med i det här då är oåterkalleligen då så att säga. Och Kadhammar fläskar ju på det. Ja, det gjorde han då. Han tog han i från botten. Men alltså Kadhammar får man tänka lite. Han har gjort en del andra grejer. Ja. I sammanhangen. Det där är lite svårt att veta vad han egentligen ägnar sig åt för typ av verksamhet. Ja, han det kan faktiskt vara både det ena och det andra. Ja, han har varit med länge. Han har varit på alla sidor och stötsat lite fram och tillbaka. Ibland är han helt okej. Ibland är det bottenskorkat. Ojämnt kan man säga. Ja. Sådär alltså. Pålitligt, opålitligt. Det handlar om förtroende som sagt. Har man opinionen med så kan man göra vad man vill och annars inte. Det är så. Ja. Faktiskt. Det handlar till exempel ytterst om förtroende för finansmarknaden. Börsen har i de undersökta fallen inte genomfört någon närmare analys av handeln trots att det fanns omständigheter som motiverar en mer ingående granskning. Det visar på tydliga brister i börsens handelsövervakning, säger Daniel Barr, generaldirektör för Finansinspektionen, i ett pressmeddelande. Kan det ha varit satt i system, tro? Det kan inte ha varit satt i system. Ja, hela kittet, hela systemet är till för att vara satt i system. Tänk att de upptäcker det först nu då. Trugga jävlar, vet du. Ja, det är väl ändå... 100 miljoner fick de böta också. Ja, det var så någon skrev, det ju fan fika pengar. Kom igen, det är börsen vi pratar om. Ja, och Kadhammar här då, han har ju skrivit en massa saker och indirekt om mig också redan bak 2003 faktiskt. Och då var han kraftigt på rätt sida om staketet skulle man kunna säga. Och att han chanserade så totalt, det håller jag inte för riktigt trovärdigt ändå. Speciellt inte i samband med de här intervjuerna han ville göra. Och när det senare blev liksom ingenting av det där på något vis. Ja just det, men det är i samband med Ågård det här då. Mm. Vi fick racka med att Ågård gjorde mörkt så här. Ja. Och det kanske var förståndigt. Det var utmärkt att Tidöpartiet och Socialdemokraterna höll stånd mot änglakören. Det var bra för Sverige att de inte föll för frestelsen och godhetssignalerat. De höll fast vid vår rätt att bestämma hur vi försvarar oss. Det inkluderar numera kärnvapen på svensk mark. Inget är beslutat. Frågan är inte ens aktuell. Men genom riksdagens godkännande av det militära samarbetsavtalet DCA med USA låter vi möjligheten finnas. Bra. Ukraina gjorde ett dödsbringande misstag när landet lämnade ifrån sig sina kärnvapen till Ryssland och vid självständigheten. Det andra misstaget var att låta Ryssland behålla sina flottbaser på Krimhalvön. På 1990-talet verkade det klokt att det korrupta och kaotiska Ukraina lät någon annan ansvara för mänsklighetens hemskaste vapen. Och det verkade klokt att inte bråka med Ryssland om gamla sovjetiska flottbaser på Krim. Det skulle ju inte bli några fler krig i Sverige, skrotar vi försvaret. Samtidigt som vi hängav oss åt den bizarra doktrinen att vi skyddade landet genom att kriga i Afghanistan. I vårt land springer vi i flock. Längtan efter konsensus finns i vårt DNA. Vi minsta antydan om en majoritet för det ena eller andra rusar alla åt samma håll. Så kan man också se det i avtalet. När jag hör så kallade experter i radion argumentera för avtalet är det slående hur ivriga de är och vifta bort invändningar och hur ovilliga de är att se minsta komplikation. Men ännu märkligare har motståndarna varit.
Till exempel den excentriske professorn i filosofi, Torbjörn Tännsjö. Han har fått för sig att NATOs försvarsstrategi går ut på att omedelbart atombomba den som hotar ett medlemsland. Tännsjö polemiserar med kraft mot sina egna fantasier och rekommenderar Sverige att nedrusta. Eller de vänsterpartister och miljöpartister som under tisdagskvällen och den maratondebatt som gick i riksdagen då tjatade med samma frågor gång på gång. På gång. Om varför Sverige inte förbjuder kärnvapen. Regeringen, Socialdemokraterna och Sverigedemokraterna hade ju gång på gång gett svaret. Den danske publicisten Nick Bladel skrev under andra världskriget storverket Brott och dumhet. Han skrev boken i hemlighet i det ockuperade Danmark. Det är en 700-sidig tjock då, genomgång av vägen till katastrofen. Demokratiernas undfallenhet, svaga ledares önsketänkande inför nazismen och fascismen. De begrep inte vad de stod för. Hitler erövrade makten i Tyskland därför att han med några med genial skarpsynthet hade förstått och med fullständigt enastående hänsynslös konsekvens och cynism handla utifrån den insikten att bourgeoisien var feg, karaktärslöst och ur stånd att försvara sina rättigheter. Och därför dömt till undergång, skriver Bladel då. Ja, det var ju liksom inte hela sanningen där, men nej, men ändå liksom, ja. Men så skrev han i alla fall lasken. Det kunde lika gärna varit en beskrivning av förhållandet mellan Putin och västvärldens demokratier fram till den fullskaliga invasionen av Ukraina. Ja, Bladels beskrivning av Hitlers. Ja, men det kanske, jag vet inte, det kanske han vet det när han säger så. Och tycker att det är ett inte så lyckat uttryck. Det skulle kunna vara så. Det kan ju vara så också, jag menar det. Ja. Och väldigt konstigt alltså. Från denna utgångspunkt går Hitler vidare. Kriget inskränker sig inte till militära aktioner. Det börjar redan i fredstid med andlig krigföring som ett mellanting mellan krig och propaganda, revolutionär upplösning och diplomatisk aktion. Kriget mot fascismen var inte ett vanligt gammaldags krig. Det är inte två folk eller två riken som ser varandra i ögonen över Nordsjön eller Maginotlinjen. Två livssyner som kämpar om herraväldet över framtiden. Kan man läsa i Bladels vidunderliga bok. Samma argument och samma mentalitet spökar idag. Oro för att provocera den fascistiska angriparen. Ja. Vem är det som målar upp det här egentligen? Det. Är det Vladimir Putin som målar upp det där då? Det är väl Kardhammars signatur på den här artikeln. Mm. Tror inte Kardhammar kanske vet det. Jag tror vi hade kunnat ha ett jävla bra samtal med Kardhammar om man ska vara ärlig. Det tror jag också. Mm. Det tror jag. Peter Kardhammar, du kan höra av det här inför om någon vecka eller sådär. Får vi se om vi inte har någonting bättre att prata om än vad som senast var på tapeten. Mm. Oron för att eskalera ett krig där angriparen redan förklarat att han tänker förinta sin motståndare. Ropen på förhandlingar där det inte finns något att förhandla om. Två livssyner står mot varandra i envig om framtiden. Vad är det för livssyner? Ja. Kan det vara egennytta mot allmännytta? Då? Kan det, ja, jag vet inte. Så det är utmärkt att de stora partierna i Sverige inte låter sig frestas av den falska godhetens postulat. Kärnvapen på svensk mark. Vi bestämmer vad som är lämpligt beroende på hur hoten mot oss ser ut. Vi tillhör den fria världen och tänker försvara oss. Mm. Så det är bra att de inte låter sig frestas av den falska godhetens postulat. Men vad säger som de låter sig frestas av den falska solidaritetens altare då? Ja, det vet inte jag. Han skrev i alla fall 2003 hade han ju förstått det här med att
Det var rätt originellt med en nattklubb med personal som inte lierades med den organiserade brottsligheten. Mm. Så mycket hade han förstått då liksom. Mm. Men sen tappade han allt då. Sen gick det ut för tidigare. Jag tror inte det är riktigt ändå. För när du läser det här, det är, det är öppet för tolkning. Så kan man säga. Så kan man säga. Mm. Så kan man säga. Mm. Men ja, men det där går ju alltså att läsa på flera sätt. Det är ju så. Mm. Omstritt militäravtal med USA. Klubbat alltså. Det där är ju också. Fan, jag vet inte om det är det man gör. Så man signar först och sen ett halvår senare glömmer man igenom det. Det känns mer som att det här är någon form av opinionsbildningsupplägg. Uppvisning alltså. Av något slag. Ja, oh, ja. Precis alltså. Mm. Det skulle jag säga också. Kan man nog Och jag tror att en del, så att säga, verksamheter nu på alternativsidan till exempel kommer att helt enkelt bara försvinna just i det här. För nu är det liksom en, nu är det en riktig vattendelare alltså. Ja, tar de inte tag i det här nu och bara sikta med, från rätt utgångspunkt så lär de nog försvinna. Ja, en del tror jag faktiskt fattar att de har varit där för de, av den anledning som har varit där. Så jag tror att de slutar ändå alltså. Det kan vara så. Det vet jag. Jo då. Helt förvånande hade det inte varit. Nej. Ja, det här kommer ge bättre förutsättningar för Sverige att få stöd av USA i händelse av kris eller krig, säger Paul Jonsson. Ja, det är klart. Avtalet godkändes på tisdagskvällen efter flera timmars debatt i riksdagen. Röstsiffrorna blev 266 ja mot 37. Det var rätt överväldigande ändå då. Ja, det var det. Och det var bra det, för det behövdes en, jag kommer inte ihåg, 3/4 majoritet eller någonting för det skulle gå igenom. Mm. Men det gick igenom utan problem. Ja. Trots den här långa och intensiva debatten. Ja. Mm. Jag vet inte. Sen kom det upp i flödet där, Mikael Claesson där. Han hade en examen. Igår alltså med Micke Claesson. Den tillträdande ÖB:n. Ja, okej. Okay. Försvarsstabschef. Nu har vi återinfört den här gamla befälsordningen alltså, så att säga, med underbefäl högst upp på underbefälskalan finns någonting som heter förvaltare. Det var sen gammalt mycket elaka människor alltså. Det kan jag faktiskt tro. Det såg man på. Det var de som höll på resurserna. De tänkte inte dela med sig hur som helst. Nej. Helst inte utan att de tjänar jag på det. Vi har men ni får att det är inte bra och inget kvar. Men vi ska ju övning va? Ja. Ja. Ja, du utsågs förvaltare för första gången på... Ja, inte vet jag, men det är väl över 50 år alltså, minst det. Helt plötsligt har vi sådana igen. Det känns som att det har med förvaltning att göra. Förvaltare, förvaltning. Är du säker på det? Ja. Okej. Okay. Det kan ha med USA att göra. Det kan, det har förvaltningsrätter och proposition 74 och fan. Ja, men sånt, ja. Ja, ja, visst. Så exakt, så skulle kan det ju vara kunna också. Ja, men man vet ju inte. Nej. Det gör man inte, för de har faktiskt inte sagt det så. Det enda vi vet är ju det vi ser. Sen vet vi andra om det stämmer eller inte. Ja, nej, det vet man ju inte. Det är bara att titta på Vita huset nu till exempel. Bidens senaste frysningar och grejer. Nu står taleskvinnan och säger att det är deepfakes. Jaha. Jaha. Det kan vara värt att notera att det är första gången vi hör det ordet från officiellt håll i alla fall, att det är deepfakes. Jaha. Mm. Farfar är viktig pusselbit i relationen till Ryssland i Svenska Dagbladet. Det är han nog, ja. Jaha. Det är ju nämligen som så att Putin var bland det första han gjorde när han president första gången var åkat i Nordkorea. Och då var det inte Kim Kalsong utan hans, ja, han är farsa eller farfar. Mm. Så han träffade ju Kim Kalsongs farsa också. Det var alla farfan som var i Ryssland. Mm. Alltså. Ja. Det blev ju ändå kommunistiskt Nordkorea. Så en viss connection med Ryssland har nog funnits hela tiden. Eller Sovjet då. Jo, men det tror jag man har odlat sådär. Och, men det har ju naturligtvis skett under överinseende av svenska ambassaden i
Pyongyang antar jag då. Det får man nog anta, för det fanns inte så många andra västerländska ambassader. Nej, nej precis. Och sen så antar vi väl då att den ryska kontingenten som var inblandad i det här förmodligen inte spelade på samma sida som Vladimir Putin, så kan vi väl säga. Så också. Var det nog från första start i alla fall, helt klart. Ja, precis alltså. Ja. Och det är ju lite fascinerande att ja, det är dit han åker, ett av de första ställen. Ja, det hade vi ju Volvo-bilar ett tag, va? Det hade vi, de lade kvar, tror jag. Ja, de är inte betalda bara, men de är kvar. Mm. Det där är ju speciellt, måste jag säga. Ja, man, sen, de blir ju straffade. Det är klart, betalar de inte, så gäller inte garantin. Nej, nej. Det är klart. Mm. Där fick ja. De. Nej, ja, jag vet inte vad man ska säga. Det är ju liksom ett annat läge idag än igår. Så, nu ja, står det ju faktiskt där det står, liksom. Och nu måste det så att säga utvecklas i förhållande till vad som nu står. Mm. Inte vad som stod igår. Ja, det är underligt att Sverige har en ambassad, tycker Madame Palme, det kan man säga. Alltså. Det är inte Madame Palme, det är en pojk. Ja, det är hans. Alltså. Ja, skyddsmäktigt värre, tycker Eriksson, hur som helst. Alltså. Ja. Och NATO-chefen har sagt i BBC att Kina borde möta ekonomiska sanktioner för sitt stöd till Rysslands krig i Ukraina. Mm. Och jaha. Det tyckte han var lämpligt att kläcka ur sig. Det var det bästa han kunde hitta på nu. Ja, säga. Faktiskt. Ja. Och, ja. Jag vet inte. Jag har sagt det förut och sen är han suttit i den här positionen länge. Han har gjort något som är bra för vare sig NATO eller djupa staten. Så. Nej. Det måste man ju säga är bra jobbat. Ja, absolut. Det är det faktiskt. Ja. Är det. Men... Ja. Ja, det är ju liksom lite udda. Ja. Faktiskt. Ja. Norge klarar sig fint med sin enorma oljefond. Jaha. I ett skuldmättat valutafinansiellt system. Det är jag inte helt säker på. Inte jag heller. Faktiskt. Men det kan ju vara så, man vet inte. Nej. Man har ingen att handla med också. Framförallt finns det inget, finns det inget betalningsmedel att handla med. Nej. Då blir det ju sådär, va? Ja. Och ja, regeringen skapade snabbspår och klubbar chattkontroller kan antas redan idag, alltså. Mm. Och ursäkta, då är ju för jaga barnpar. Och jag menar, kom igen nu. Mm. Med den kontrollen som är på internet och sånt. Skulle inte de kunna kontrollera det utan att behöva de här lagarna för att gå igenom allas kommunikation? Det har jag svårt att tro på. Mm. Nej, men jag tror att det blir, en stor, så att säga, förskjutning i det, för Skifus vd avgick plötsligt den här senare då, som efter alla skandalerna, avgick nu plötsligt idag. Alltså. Okej, så det är det. Jo då. Hon. Eller hon. Ja. Ja, det var ju lite underligt. Och det var ju tajmat. Ja, men lite så, va? Och de har fortfarande inte fått någon, fått fyllt den här lagmansplatsen i... Nej. Nej. Ja, de inte. Så kan det. Så kommer vi till den här med Derek Johnson och Roseanne Barr. Ja. Och då visar det sig att alltså 2016 så släpper ju, ja, vad de heter, en Special Operation Command eller något sånt där. Släpper ju lite information och grejer, och med där är en, ja, en steg, en pyramid då, ska kan säga, med olika steg så här, hur man bygger upp för en revolution helt enkelt. Och när man tittar på den här så kan man säga, jag tycker vi verkar befinna oss jävligt högt upp på den stegen nu. Ja. Faktiskt. Det får man väl lov att säga. Ja, det blir ju antingen man är den djupa staten eller inte, så är det ju samma modus operandi som gäller. Så är det. Så är det. Faktiskt. Men, ja, till sist och syvende så... Ska du få fram en förändring så måste du putta in ny information. Ja. Så är det. Ny data. Och så kommer Edvard 8 då. Mm.
på sina flottar. Nej, utan flottar. Han står där i kjol istället. Ja. Kilt är det. Ja. Kungahusen. Ja, de där kungahusen, ja. Mm. De var ju, ja, de var hyfsat inblandade i andra världskriget, inte minst. I alla möjliga tvivlaktiga historier, ja, skulle jag säga. Ja, jag har aldrig på något bra sätt, men det verkar. Ja, nej, det verkar sällan. Andrea Doria, ja. Mm. Det var en stor skatt där tydligen. Det sägs ju så. Mm. Skulle det finnas någon miljon dollar ombord och jag vet inte. Mm. Ja, jag vet inte. Det finns ju många skäl förmodligen till många olika saker här i världen. Och så det finns... Ja, det finns många olika skäl till ja. Olika saker. Ja. Faktiskt. Mm. Och sen är det dags för Paris igen. Det här med vattnet. Mm. Ja. Jo, nu har ju aktivisterna fått för sig då att eftersom de har renat sig in så de ska kunna hålla simtävlingar där i. Då tänker de bajsa längre upp så det flyter ner till de simmande så de får simma i bajset. Mm. Och jag trodde på något sätt att målet var att få en ren flod. Ska de miljöaktivister, men fan kan förstå sig på deras logik. Nej, det är svårt. Det är fan inte gulet alla gånger. Men med det sagt, alltså, det skulle inte vara någon större fara. Det är nog många som kan bajsa i floden utan att det förstör så det går mycket. Bajs är ändå ljudning. Ja. Det är liksom en del av naturen. Det där, mm. Men ja, det handlar om mängden. Det är klart, det kan inte heller ge hur mycket bajs som helst. Det... Nej. Så... Och som sagt, vi kan ju säga att vi går upp i skarpt läge, nu skrev vi igår, men med avseende på det här igår då. Då. PCA-avtalet. Mm. Och... Lagom till midsommar, som sagt. Och... Ja. När de här alla svenska romaner som finns i de sammanhangen alltid liksom har anslaget i midsommarafton. Mm. Ja. Ja, vi får väl se. SMHI sa ju att det kunde bli fint väder till midsommar. Mm. Men efter det... Efter det kunde det nog inte bli så fint väder. Alltså, var så man skulle tolka det då? Det gick att tolka så i alla fall. Ja. Inte minst om man har haft en farmor som säger att vädret blir så mycket bättre sen det centraliserades. Så mycket sämre. Mm. Ja, det här är ju konstigt alltså. Och ilskan växer i Tyskland över fotbollsmatcherna. Ja, ja. De har några VM där inne och det är ju, ja, ingenting fungerar alls så still. Mm. Mm. Och, ja. Jag vet inte vad man ska säga om det. Faktiskt. Det kanske är dags att det där får... Det där får sitt avslut med sådana stora tillställningar för med totalt... Meningslösa. Hjärndöda... Ja. Aktiviteter alltså. Mm. Ja. Ja. Och ryska gödselmedel svämmar över den europeiska marknaden. Mm. Ja. Ja. Precis som oljan och allt möjligt. Mm. Fast det andra, det var lite råk. Oljan är för skön liksom. Ja, förut så sålde ju Ryssland aldrig till Indien. Istället väldigt lite till Indien olja då. Mm. Nu säljer de en jävla massa olja till Indien. Det har gått upp liksom med hur många 100% som helst för säljningen. Vissa vem som köper den indiska oljan? Europa? Ja. Så, fy fan, vad dumt det är. Ja. Mm. Ja, det är liksom... Men det måste gå den här vägen tydligen då. Och, verkar så. Ja. Och det verkar som att 2,7 tusen strafffångar gick i tjänst då i den Ukro-Wehrmacht. Mm. Och ja, efter deras frigivning skickas de till överfallsbrigaderna. Detta
Detta rapporterar av Washington Post och med hänvisning till justitieministeriet från Kiev. Mm. Och vad man kan notera det är att när Ryssland gjorde så här, fan vad det gapade så skrek så ofta. Och nu gör de det knäpptyst. Ja. Det är ju inte svensk media som berättar detta. Nej. Det är ju skillnad på skillnader. Ja. Och ja. Väst eller West versus East. Ja, det är BRICS här. För två bilder på vänstra bilden har ja, hon taleskvinnan då för Joe Biden. Nej, jag kommer inte ihåg Jean-Pierre eller något. Ja. Och sen den här famösa militären i kjol, han transande och ja. Å andra sidan det är Putin och Xi står och skakar hand med permar. Och... Ja. Ja. Man får nästan intrycket av att de är med på det där. Om de inte är det så stackars jävla så här bara. Ja. Då har jag faktiskt lite medlidande för en gångs skull. För så bottenlöst jävla väck får man inte vara. Mm. Ja, och vilken respekt man får för stora land i väst. Ja, det är någon som skriver. Och det kan ju vara själva tanken att sätta ihop sådana här saker och scenarion faktiskt. Ja, jag tänkte. Det kan ha något med opinion att göra. Ja. Och sen har jag upp en på Ronnie Coleman där och han har ju förstört hela kroppen grundligt liksom. Och, är det han mörke killen? Ja, visst. Och har ja, talsvårigheter numera också sådär. Och det är ju liksom ingenting som är rätt på den här. Och ja, men det är ju många fortfarande som tycker att det var det värt allting då att bli... Bli en grönsak. Bli en grönsak liksom. Och fan, det, alltså, det kan man inte säga. Tycker om det är det så fan, då är det. Ja. Det är deras liv alltså. Det... Men jag tycker inte det, är något, det borde vara något allmänt föredöme. Det tycker nej, inte nej, jag. Nej. Faktiskt. Det är nog... Men man undrar ju lite om det. Ja, men det är nog så att folk ska faktiskt lära sig att tänka efter vad som är rimligt. Mm. Vad är det värt någonting egentligen? Mm. Det där är... Som sagt... Mm. Ja... Ja, sen var det en massa konstiga, obskyra scener och gester här i fotbollssammanhang. Målgester. Ja. Det var något krystat där. Måste folk börja tänka efter, vad betyder den där gesten då? Kan de hålla på att göra sådana här gester? Måste folk hela tiden leta reda på det? Kan det vara vad som helst? Ja, kan det. Det har ju varit mycket med sådana här gester inom idrotten för... Ja. Ja, både det ena och det andra. Ja. Och det är det olagliga som är spännande då i Sundsvall. Gäller hela vägen. Ja, mångt och mycket. När det är hemska. Ja. Ja, det är de här ultras. Mm. Den nya framväxtande hårda fotbollssupporten. Ja. Det är ju det alltså. Ja. Jag vet inte heller vad vi liksom vi befinner oss i den här punkten som vi är nu och den är ju liksom springande. Varför har man gjort det här DCA-avtalet? Vad syftar det till för någonting? Vad är planeringen, den bakomliggande planeringen? Varför har man gjort den här ja, proposition 74. Hänger de här sakerna ihop? Ja, det är ju det liksom. Varför examinerar den kommande ÖB:n Mikael Klasen? Varför helt plötsligt börjar han examinera förvaltare, alltså svensk militärförvaltning? När vi samtidigt ska avhända oss delar av förvaltningen till främmande makt. Ja, och till och med upplåta territorium till dem. Ja, det har vi ju dessutom avtalat. Så det är liksom... Det verkar ju som att det... Ja, jag skulle säga att det är svårt att se att det inte hänger ihop, alltså. Det verkar märkligt om det inte gör det. Ja. Det tycker jag nog. Det får jag hålla med. Väldigt konstigt. Mm. Och man får väl... När det händer de här andra grejerna som händer parallellt nu då... I ja, nästan alla perspektiv. Det händer ju väldigt mycket sådär. Mm.
Och då känns det ju någonstans, nu trappas det ju upp här då. För att den här skandinaviska teatern ska in i ekvationen lite mer här. Och jag såg den här, vad hette han nu då? Ja, jag kommer inte ihåg. Benjamin Owen. Någon idrottsman, va? Nej, är han det? Ja, det kanske han är. Jag vet inte varför jag fick fram det. Ja, nej, han var ju här på någon sån här, bland kommentarerna. Och han hade ju hittat att, ja men han hade hittat en massa grejer alltså, om teletornet, om Sauron, om... Jaha. Ja, han är ju... Man skulle kunna tro att han har sett några föreläsningar och lite klipp och sådana grejer. Ja, han avslöjar det jättemycket. Mm. Och det verkar ju festligt. Festmusik är med vanlig dramatik. Ja, men eller hur? Ja. Mm. Jag tror någonstans att det kan vara liksom på det viset att ja, där Benjamin Owen, ja. Mm. Vem är den här Owen Benjamin då? Ja, det vet jag. Nu men klicka upp länken och kolla. Ja, men sådär alltså. Det stod liksom inte. Sådär ser han ut. Ja, nej, det är ju ingen, det är inte alls den jag tänkte på alltså, som idrottsstjärna. Nej. Owen Benjamin. Du kanske tänkte på Jesse Owens. Möjligt, jag vet inte. Jag har ingen aning, vet du. De är idrottsnamn. Och ja, men det där gjorde han förtjänstfullt. Det får jag och det räcker ju med då till exempel att de, eller ja, han Daniel Pohl där. Mm. På syn på den där. Ja, visst. Lite nattsam. Så är den ju liksom fram hos Donald Trump. Ja, visst. Så är det. Längre är ju inte... Det är ju det som går inte att stoppa längre på det sättet. Nej, det är klart det inte går att stoppa. Liksom, jag menar, titta på den stackars fake news. Men då finns det poddar och allt möjligt. Donald Trump, om han blir motarbetad av fake news, han går ut och sätter sig på en podd. De har miljoner lyssnare. Tucker Carlson, människor aldrig hört talas. Ja. Men om inte jag får prata med Expressen, men då kan jag åka upp till Karlstad och prata i podden där uppe. Mm. Det... Ja. Eller här? Ja. Det är det så. Hej då, fake news. Ja. Ni behövs inte längre. Vi behöver inte dem för informationsförmedling på det Nej. Sättet som jag har gjort innan. Och det är ju festligt liksom hur det ändå, när omvärlden då koncentrerar sig på till exempel situationen i Nordkorea och den historiska utvecklingen bakom där. Och, jag menar... Vi kan ju föra till en del i de sammanhangen. Vi kan ju det. Vi kan föra till den där dolda delen som få har sett. Och den här Owen Benjamin, han hade lyckats lista ut att kryptograf var nog inte så där helt lyckat för västvärlden som man hade tänkt sig från början. Man kan väl säga så, läser man lite om det och inte lyckas lista ut att det är så kunde man ju fan ju läsa det. Nej, men det kommer nog en del längs vägen. Ja. Faktiskt. Jag ska absolut ta och titta på den där open the door och se vad han säger. Ja. Har han pratat om Sverige förut eller? Han verkar ha någon blogg eller något. Eller vad säger han? Ja, nej, det tror jag. Det han säger att han har gjort. Jag har inte tittat på honom. Jag såg den där bland kommentarerna nu då. Och det är klart att han uppenbarligen håller på lite grann. Han har inte kommit så långt. Vad är det här? Fine, fair. Så lär det ju vara. Så lär det vara, ja. Ja. Och ändå nu när det liksom det verkar som att Sverige har haft fingrarna i överallt. Och att Sverige har infiltrerat och korrumperat överallt. Det verkar faktiskt så. Vi har hävdat ganska länge att det är så. Nu verkar det faktiskt krypa fram. Ja, exakt. Ja. Det verkar visa sig. Ja. Sakta men säkert. Ja. Och det är ju bra. Faktiskt. Ja. Även om många kommer att uppleva det som ganska dåligt. Men det kommer att bli jävligt bra. Mm. Ja, det är, samtidigt så är det kanske bra om man gör som Kadhammar då. Så folk som, ja det blir bra, då har vi kärnvapen. Blir jävligt bra liksom. Åka med kärnvapen oss liksom.
Vi kan kärnvapna bort dem. Liksom. Mm, vi kan kärnvapna. Kärnvapna bort. Ja, kärnvapen ska nog bort. Och fan vet de inte, det är vår generation som ska se till att det ska försvinna. Det mm. Faktiskt. Ja, men vi har ju själva väckt upp med ja, alla som är i vår ålder och lite yngre. Så vi har väckt upp med det här som med kärnvapenhotet. Ja. Ska vi skicka det vidare till nästa generation? Ska de också behöva leva med det? Ja, det verkar dumt kanske. Jag tycker det verkar dumt. Ja, det ja jag tror vi skiter i det helt enkelt. Ja, jag är inte med emot. Ja. Jag är med på det här faktiskt. Ja, faktiskt. Mm. Och man undrar ju liksom, när Hultqvist säger så här, det är avskräckande i praktiken, säger Peter Hultqvist, om det här avtalet. Men han har ju ändå sagt att det här är frågor som handlar om hur den djupa staten ska fungera. Det sa han. Det finns på film till och med. Blir inte det lite motsägelsefullt eller i alla fall konstigt? Udda blir det ju. Ja. Inte minst i ett land där den djupa staten fortfarande är en konspirationsteori. Det måste vara det sista landet i världen. Det säger väl något i så fall? Det säger en hel del. Ja. Det säger att det kan finnas en kärna i den djupa staten i så fall. Ja. Mm. Men så kan det ju vara. Jo, det kan vara så. Och om det nu är som så att det finns en kärna i den djupa staten, så den befolkningen som sitter i det knät kan inte vara mest upplyst. De måste vara mest vilseförda, mest bedragna, mest lurade. Ja. Mest formaterade. Mest systemtroende. Ja, det kan inte ens vara på något annat sätt, för då fungerar inte det. Nej. Så, vad ska man säga? Ja, vad ska man säga? Lycka till Sverige. Ja, det kan man säga. Precis. Ja. Det är speciellt. Det är mer än speciellt nu faktiskt. Mycket mer än speciellt. Och det var ju som någon skrev på någon ledarsida att varför vi skulle gå med i det DSA-avtalet nu, det var ju för att ja, vi är mycket mer inblandade i världen nu än vi var under andra världskriget. Mm. Så vi inte minst ekonomiska perspektiv och sådär, skrev de. Och det kan ju visa sig inte stämma fullt ut. Vi är nog inte mindre, fast ja, det är klart. Fast kanske ändå kanske mindre. Ja, nu, exakt just nu. Så är det mindre än vad det någonsin har varit. Ja. Det är helt jävla säkert. Det här har motarbetats. Alltså igen, om Putin åkte till Nordkorea för 20 år sedan. Mm. Ja, men det gjorde han ju det. Mm. Han visste nog att det fanns en svensk ambassad. Han kände nog till Eriksson. Han kanske visste något om Stalin också. Mm. Vem vet? Ja, man vet ju inte. Nej, inte så länge man inte säger det. Och konstigt är det här Arctic Sea-lasten som inte har dykt upp den 2010. Den alltså det är 14 år sedan i år. Mm. Du tänker på den så här lagom till midsommar. Ja. Ja, alltså, ja. Tycker ju på något sätt att någonstans, någon gång borde den här jävla skiten dyka upp. Alltså. Mm. Det är ju så. Men vad vet jag? Det kanske har blivit en omfallsplan på vägen så det inte behövs längre. Man vet ju inte. Nej, det gör man inte. Och då har vi en ja, en smäll som räcker till för att avskräcka. Ja, kanske kan bli shot heard around the world. Mm, ja, till exempel. Man vet inte. Nej. Vi får se som sagt vad det är intressanta tider. Mm. Det är inte nu man ska försänka sig ett komma tillstånd med hjälp av allhanda substanser kanske. Nej, det är kanske inte det. Nej. Traditionet är trots. Ja. Mm. Traditionet är trots. Traditionet är trots. Ja. Mm. Ja, vi får väl se alltså. Det lär vi för grejen är väl den att efter den här helgen då är ju juni så att säga. Ja, det är inte mycket kvar. Nej. Sen är det juli och sen är det augusti. November rycker allt varmare. Ja. Faktiskt. Och det är ju rätt mycket som måste hinna upp. Alltså, i en bokgången. Hel del, ja. Faktiskt så mycket så jag misstänker att en hel del kommer nog efter. Hela frågan om vilka grejer som kommer först. Ja.
lite konstigt det där. Fast det känns ju, ju mer tiden går, desto större känns ju noggrannheten i planeringen. Så, helt klart. Helt klart. Det är ju inte tvärtom. Liksom. Nej, det är inte tvärtom. Nej. Faktiskt. Och att inte Paul Jonsson visste vad han gjorde hela tiden, det är bara att glömma, det visste han absolut. Det måste han ha gjort. Ja, men det här, ja, om det nu är, ja, eller bara hälften av vad vi säger i det här skedet, då kan du inte ha en försvarsminister ens i det här landet som inte spelar bollband. Det är ovet. Så är det. Så Paul med O, han vet nog lite mer ändå. Ja. Faktiskt. Det tror jag. Ja, det tror jag också. Men många är ju då liksom, ja, de förstår inte riktigt allvarligt mer än det här ändå, att det är liksom, om man kan inte bara liksom sätta sig, nu gör vi inte så här längre, nu blir alla snälla och så blir alla snälla. Nej, det går inte alltså. Önska att det vore så, men nej. Och så finns det en jävla skock med människor i det här systemet då, precis som Conny säger, alltså, som har verkat för systemet för att gynna sig själva då. Mm. Och de tänker ta med fan inte göra någon avkall på något beteende. De har inte, men grejen är ju att de blir tvungna att ta ansvar för sitt tidiga beteende då, och det är de inte intresserade av. Det kan man vara helt säker på. Mm. Mm. Faktiskt. Ja, så, men så. Ja. Och många är nog beredda att gå ganska långt för att slippa ta det ansvaret. Ja, men visst. Så är jag. Mm. Ja, men det är ju inte så att folk inte har dött förr i det här spelet. Nej, det har de gjort. Det har alltså. Hänt. Det har både på gjort. Slagfält och på hotellsängar. Liksom. Ja. Så. Men det är jävligt konstigt alltså. Att vi står mitt i det här nu. Ja, jag tycker alla som förmodligen hänger med i det här lite grann tycker och förstår det, men resten av befolkningen, det är nog inget konstigare än det här, midsommar och annat. Jag menar, Biden, han är ju inte stapplig och patetisk, han är ju... Inte... Det är helt egen dimension på det. Ja. Jag såg nu på Twitter här i förmiddag som hade gjort, du vet, den där Bangles-låten, Walk Like an Egyptian. Ja, Walk Like a Joe Biden. Han har det, ja, texten är ju... Ja, vad ska man säga? Optik. Ja. Det handlar om optik. Och samtidigt som det är liksom... Alltså det är ju jävla osmakligt samtidigt att hålla på och driva med en senildement gammal gubbe. Så är det också. Men det är ännu mer osmakligt att föra fram honom. Ja, det kan man ju, det kan jag ju, det är tycka. Riktigt jävla osmakligt, ja, alltså. Ja. Och det kan ju vara en del av optiken det också kanske. Det kan ju folk fundera på. Ja. Mm. Det verkar ju som att det liksom... Ja, det är mycket som ser fram. Jag såg någon som hade klippt ihop. Det var nog bara på en 2-veckorsperiod eller någonting. Men det var liksom, ja, 3 tillfällen då när Biden hade pratat. Mm. Och du ser på ögonen. Då ena veckan där så hade han bara smala springet i ögonen. Andra veckan var de ungefär stora som svarta golfbollar. Och en tredje, ja, någonting mitt emellan. Och han gubbjäveln går på något. Det vore inte första gången i så fall när det gäller de högre regeringskretsarna. Ja, de har ju haft livläkare allihop. Fritjof var bort i farten nu. Nej. Jo. Ajdå. Du efterlyser honom i helgen, skrev Niklas här. Skunken Vilgert stänger ner Swabtube. Okej. Okay. Ja, det är någon sån här liten. Jaha, jag sa. Du ska man se liksom. Vilgert är land som i huvudet för Swabtube. Ja. Stänger han ner Swabtube? Nej, Swabtube. Ja. Det är någon underkanal där. Ja. Okay. Ja. Det var ju konstigt. Så något han innan, va? Det är att vissa kommer försvinna. Ja. Ja. Mm, kommer ju bli så. Det var väl lite så från början som jag sa med Swabtube. Det har ju aldrig varit något. Det kan ju det har ju aldrig hållit vatten på det sättet. Det är ju liksom ingen sån grej. Nej, alltså. Nej, exakt. Ingen sån grej. Det var inte meningen. Det är ju liksom billig, eller vad ska man säga, grundlös populism. Ja, absolut. Säga. Kulissuppsamling. Ja. Det är för dem som älskar att valsa runt i kulisserna. Mm. Och det är... Ja.
Men nu måste det vara slut med det. Nu verkar det vara färdigt med det. Och det roliga är ju då liksom att det är precis vad politiska partier sysslar med. De är ju en kuliss liksom. Så fan. Och om det är slut med det, då kanske det är slut på andra ställen. Men det vet man ju inte. Nej, men vi har ju varit inne på det där förut att partipolitiken kanske kommer... Det är sotdödens tid för dem. Men det kanske borde vara det. Det borde vara det. Ja. Det borde. Sen om det är det en annan, men det borde verkligen vara det. Det har spelat ut sin roll kan jag tycka. Och det grövsta alltså. Ja, det där med partisering i ett samhälle för allas bästa. Ska det vara så jävla svårt att komma överens om vad som är bäst för alla? Att alla, för alla har skydd och mat, det kan ju inte vara sämst i alla fall. Nej. Det kan det inte vara. Nej. Så blir det frågan om hur då man ska vara svårt för att komma dit. Det ska inte heller vara så jävla svårt. Om vi tar bort den här enskilda vinstmaximeringen hela tiden. Som ska ligga på som en blöt jävla handduk och kväva allt. Mm. Ja, det är ju det där liksom. Att det är mycket, mycket saker som drar ihop sig kring midsommarafton 2024. Det är helt uppenbart så, ja. Och det ska bli lite skoj på fredag och se hur uppdraget är då. Och sen är det måndag. Ja, för det är inte så många andra länder som firar midsommar. Sommarsolståndet uppmärksammas ju, men alla kanske inte firar så. Det vet jag inte. Okay. Sommarnattens leende, ja. Mm. Den tre leende. Ja. Älskar människor. Vilken av dem uppstoppade i långa rader. Tycker jag. Lyckades speciellt bra med versalerna. Ja. Vad ska man säga? Mm. Ja, vad ska man säga, Conny? Att det drar ihop sig. Men det har vi sagt nu någon timme här snart. Ja. Och det är lite speciellt här. Ja, det har vi också sagt en timme. Men vi kan väl säga så att vi får hoppas att det inte blir någon sån här riktig hurra, skjut och blås föreställning. Ja, tack. Ju mindre stök och brök, desto trevligare anser jag alltså. Ja. Det är min inställning. Vi kan ta lite så små överflygningar med några snabba missiler och sådana där grejer. Men jag är glad om vi klarar oss utan det också. Inte någon jävla sketig S-300 som smäller och en fålans av. Alltså det, nej. Det hade varit trevligt att slippa. Men så igen, vi får se. Mm. Mänskligheten har bäddat i tusentals år. Nu ska vi ligga här ett tag. Alltså. Så vi får se. Ja. Jag tänkte när Arctic Sea-grejen att den inte har dykt upp. Det är fan märkligt alltså. Det är väldigt, väldigt märkligt. Igen, vi får se. Mm. Vad får vi göra? 10. Ja, det är ett tag sedan nu. Ja, då hade jag bara varit igång i 2 år. Mm. Och det är innan Ryssland går in i Syrien. Mm. Det är ju det. Det vänder på borden ganska ordentligt. Ja. Ett jävla men det är samma år som Qasem Soleimani är i Kreml. Det är 10 också. Okej, okay, så det är. Mm. Ja, andra säger han är ju död nu så. Det fixar ju då. Ja, ganska. Mm. Så är det. Så är det. Ja, men så kan det vara. Och betalar han dur för sin Iran och så här då igen för den här presidenten och några till som strök med här nu för några veckor sedan. Mm. Det blev ju väldigt lite. Men vad konstigt. Liksom. Ja, det var liksom, nej, det var en olycka. Ja. Sånt som händer mellan varandra. Inte så det går sällan, nej, det händer mellan varandra. Speciellt med presidenten. Så. Mm. Mm. Ja. Så. Ja, det här myset blir ju lite som en förlängning på den cliffhanger de bjöd oss på igår kväll då, när de inte ville lämna det där beskedet direkt, utan håller på och velar hit och dit som de har gjort. Ja, det var det gör ju ingenting som mindre liksom, vad tänkte de göra här nu då? Mm. Ja, vi fick inte besked från efter 9 igår. Kanske. Mm. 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 Ja.
Det kanske tog så lång tid för att det skulle bli en bred folklig förankring. Det trodde du inte på det. Ja, vet man. Så. Mm. Ja, det är speciellt nu. Mycket så. Men med det så tror jag vi önskar härskapet en trevlig midsommar så länge. Vi gör på fredag också. Det gör vi på fredag också, ja precis. Men vi kan önska en spännande klipp här, ja? Mm. Och tacka för att ni finns. Ja, och hoppas precis. Ni inte blir alls för besvikna för att det var inte kvart. Jag vet att det var, om det var Operation Garbo 1 tror jag det var där. Och fyran har jag läst står där uppe också. Men man läser, det var Stellan Boyer och skrivit, han som har skrivit Soldater under 13 faner. Mm. Och det där är ju oerhört märkligt skrivet. Faktiskt, det är ju precis som man har vetat om någonting. Eller han har vetat om någonting i det här. Någon har vetat någonting. Ja, visste ju om att Arvathor Grey hade funnits. Det är säkert, ja. Greystoke, ja, Tarzan. Kung Leopold. Ja, du. Ja. Mm. Han visste nog en del. Det är inte alls möjligt. Faktiskt. Faktiskt. Han kanske tillhörde de som kunde tänka lite själv. Utifrån informationen han fick tag på. Mm. Så kan det vara. Ja, det där är speciellt, tror man nog säga. Sen kom tekniken, så behövdes det inga mer Thor Grey, utan då körde vi kryptomaskinen. Mm. Ja. Önskar vi trevlig midsommar nu då, eller? Vi hörs ju på midsommarafton. Ja, vi önskar trevlig midsommar nu. Nu vi kommer önska trevlig midsommar på fredag. Och sen, ja, vad som händer nu från nu alltså, fram till nästa mys, det är ju... Ja. Men alltså i alla de här skönlitterära böckerna då, då är det ju liksom, det är för kvällen, alltså det är bakfyllan de ska åt. Alltså. Mm, mm, mm. Ja. Det kan man ju tänka. Ja. Ja, men vi får väl se helt enkelt. Det lär vi få göra, vad som vi vill. Inte. Men att man lägger den här innan midsommar, det känns ju, inte, det känns ju helt oseriöst. Den ligger, den ligger. Ja, det känns helt oseriöst. Eller så känns det jävligt seriöst. Ja, vilket som. Ja, visst. Det ja, vi får väl se vad det bär av helt enkelt. Och med det, kära vänner, så tackar vi för oss och önskar er en trevlig midsommar. Tack ska ni ha.